Bolaget startades egentligen utav min farfar. Så det var ett elbolag i grund och botten. Och när konjunkturen svängde där på 90-talet, så då gick vi över sakta till att köpa in lite bussar och köra ett skoltrafik. Min far började så. Och på den vägen här. Mitt namn är Henrik Bäckström. Driver Bäckströms trafik i Vilhelmina. Vi bedriver skoltrafik, linjetrafik och beställningstrafik. Och när vi köper bussar här på inlandet så köper vi ju kombibussar som fungerar både på beställningstrafik och linjetrafik. Så vi kan nyttja dem till hockeylaget på helgerna, beställningstrafiken allmänt så, plus att de klarar alla krav som trafikhuvudmannen ställer då, med linjeanpassat. Så att vi har en fräsch, ny fordonsflotta och det uppskattas av resenärerna med alla bekvämligheter som de kräver. Det här är de första Scania-bussarna vi har på 30 år. Vi har aldrig kört Scania förut. Och anledningen var väl att vi hörde mycket, fick mycket positivt från kollegor om bränsleförbrukning och nya drivlinan på Scania. Så att efter lite provkörningar och dialog med säljare så kom vi fram till att vi skulle satsa på tre nya Scania-bussar. En Scania Touring, en Boilas Aura och en Irisar E6 Efficient. De två senaste är med nya generationens drivlina. Och generellt kan man säga att responsen från våra chaufförer har varit fantastisk. De tycker jättemycket om drivlinan. Snabb respons på växling och även på inbromsning. Snabb reaktionstid ut ur korsningar. Väldigt mjuk och fin gång på motorn. Och så är det, som jag tittar igenom, så är det väldigt bra bränsleekonomi. Man kan säga generellt så har vi nog sänkt bränsleförbrukningen på de stora fordonen, de nya Scania-bussarna, mot andra märken med 8-10% ungefär. Så att det är ju en extremt viktig punkt för oss som åkeri att vi får ner bränsleförbrukningen, för det är ju vår största utgift. De här tre Scania-bussarna som vi investerar i nu är ju finansierade genom Scania Finans. Och det har varit ett väldigt, väldigt lättsamt arbete att jobba med Scania Finans. Snabba beslut, väldigt anpassningsbart till kunden. Lyssna på hur man vill lägga upp det. Och ja, väldigt enkel hantering av det. Det märks att de jobbar mycket med Scania-produkter och de är ju väldigt lätta att göra. Utmaningar i vår verksamhet kan väl vara att vi är placerade där vi är. Vi har långt till verkstäder. Vi har ett ganska tufft klimat. Ganska dålig vägstandard. Så att det ställer hårda krav på fordon och chaufförer. Och det krävs väldigt mycket planering för att få till servicer och underhåll på fordon där man har långt till centralorterna. Våra Scania-bussar är uppkopplade mot Scania Fleet. Där vi har uppföljning på bränsle. Körsätt. Vi kan ju även köra diagnostik på länk då. Om vi har något problem med bussarna så kan vi bli uppkopplad och få reda på problemet om det måste åtgärdas direkt. Eller om vi kan vänta med det till nästa verkstadsbesök. Det är ett väldigt smidigt system. Det underlättar mycket.